Nu ska vi lära oss hur vi går från levande människor till monster. Ja, det är ju många som spökar ut sig, framförallt och kanske i USA nu när det är Halloween-tider. Det här är från Greenwich Village i New York och ni ser väl att det de finns en del masker där som är rätt okej. Vi ska inte vara sämre. Det ska absolut inte vara, så därför har vi med oss Miranda Velin som är make-up-artist. God morgon. Och Tommy som ska få dö. Välkommen hit, eller välkomna hit. Vad händer här hos oss idag med Tommy? Idag händer det att Tommy ska bli en dödskalle. Mm. Det är det han ska bli. Ja, en lite roligare dödskalle kanske än bara tre svarta hål. Och liksom hur då roligare? Lite mer detaljerad, hoppas vi att vi ska kunna göra. Hur känns det, Tommy? Det känns skitkul. Ja, du gillar dödskallar. Yes. Vi ska få följa den här processen och du är ju make-up-artist. Kanske lite bättre än vad jag eller Maria skulle vara. Finns det light-varianter som man kan absolut själv göra? Alltså, det är ju väldigt basic produkter som man använder. Det är bara en svart och en vit färg typ. Sen är det ju, beror det på hur mycket tid man tycker att man har. Liksom. Mm. Hur mycket tid kan det ta? Så det kan väl ta allt från 20 minuter till 2,5 timme. Det beror på vad man... Hur långt tar vi på oss innan klockan är 10? Ja, men det är två timmar. Två timmar. Bästa då hinner vi göra. Vad börjar du? Vad vi börjar med. Ja. Nu, du har dragit ett streck. Exakt. Det här är ju bara för att göra alltså, mallen till själva skallen. Liksom. Ja. Så att man vet var man ska lägga det svarta och var man ska lägga det vita någonstans. Så det är det vi kommer att börja med. Och markera ut alla hål. Liksom, och vad är det? Det är inte vanlig vattenfärg? Utan det här är fetsmink nu som vi börjar med. Det är bara för det är lite lättare att sudda ut än så här vanlig en vattenfärg. Det stelnar ju. Ja. Så det här är ju kladdigt. Så det är lättast då och det håller väl länge också. Exakt, om man pidrar på det. Ja. Tommy ser lite orolig ut, men det känns som att du ska få vara i trygga händer. Fint att ha er här. Vi följer kontinuerligt under morgonen så ser vi work in progress. Ja, men vi hoppas att det blir läskigt. Det här kan vara obehagligt om man möter Tommy på fel ställe, Maria. Ja, men det är du blir vackrare eller läskig. Jag vet inte hur man ska säga, men du gör ett väldigt bra jobb, Miranda. Tack. När Tommy blir en dödskalle. Mm. Hur har du tänkt när du har byggt honom? Jag har tänkt. Alltså, det här är ju lite inspirerat av de här dödskallarna som har varit. Lite glammigare dödskallarna. Lady Gaga. Hela den svängen. De är typ en Halloween-klassiker. Ja, men exakt. De som inte följer med oss på programmet, hur börjar man och hur går man vidare? Alltså lättast är väl om man liksom målar ut mallen först, alltså de här svarta delarna. Så att man vet var någonstans det ska vara svart och var det ska vara vitt. Sen är det ju alla de här små skuggningarna och sånt som är runt omkring. Det är det som man egentligen kan alltså, välja om man pallar göra eller inte. Liksom. Om man pallar, hur gör du dem? Då får man ha en liten pensel bara och typ en skugga. Alltså nu har jag haft en sån här liten, som en liten eyeliner-pensel. Ja. Och så bara lite ögonskugga och bara sudda omkring typ. Det är inte så jättesvårt egentligen, det är bara att man får ha tid. För när jag gick förbi dig och såg att du höll på med det så trodde jag att du drog ut den färgen du hade målat på. Men nej, det är ytterligare en annan färg, exakt. Och då en ögonskugga. Ja, och så blandar jag in lite brunt också för att det ska se lite mer... Inte naturligt, men alltså, det blir det inte. Vad är det för färg du jobbar med? Det här är som vattenfärg, typ fast för kroppen. Så att den torkar ganska fort, så den är lätt om man ska göra tänder och sådär. Skulle man använda fetsmink som alltid är kladdigt så är det lätt att det smetar ut med resten och så blir det bara någon konstig grå sörja. Hur känns det att få den här masken? Ja. Jag vet inte. Nu har jag ju liksom låtsas tänder. Ja. Så nu kan man kanske inte riktigt le med sina tänder. Det blir dubbla sätt typ. Ja. Men är det stelt eller? Ja, det är ganska mycket smink, det känner man. Men jag är också van. Jag sminkar mig rätt. Okej. Okay. Det ser ut så här till vardags. Nej, men alltså den här kaka-känslan finns ju där. Ja. Du ska få gå i mål med det här och fortsätta några minuter till så tar vi det i mål den sista halvtimman i det här programmet om du står ut, Tommy. Yes. Sitt kvar så ska ni få se hur han såg ut tidigare i morse. Han som numera ser ut som en dödskalle borta i bild. Det här är Tommy. En stillbild på Tommy då för några timmar sedan i nyhetsmorgon. Som ser helt annorlunda ut nu när han har hamnat under Mirandas penslar och konst. Då har vi det här. Kan du prata eller är du helt död? Helt död nu. Ja, men vilken förvandling. Tack. Är du nöjd? Ja, det blev nice. Bra. Ja, det har ju hänt en del. Det har hänt en del. Jag satt i läskiga linser. Mm. Ja, du har gjort, ja, titta.
Men det är ju det, för det sitter ju i detaljerna, just det där med linser och tänder och skuggor. Mm. Det är det. Alltså jag ser själv nu, där ser riktigt läskigt ut. Det är lite gullig. Jättegullig. Det är ju deluxe-varianten eftersom du är make-up-artist och det här är det du kan och är väldigt, väldigt duktig på. Tack. Om man ska lägga tid själv på att hitta någonting åt det här hållet i eftermiddag inför ikväll. Mm. Vad behöver man lägga tänker du produkter? Eller? Nej, men både produkter och tiden man behöver lägga för att hitta liksom något dödskalle liknande. Alltså en halvtimme, en timme typ. Jag tycker att linserna gjorde extremt mycket. Ja, det gör mycket. Mm. Alltså att man har linser, kanske någon rolig peruk eller något sånt till, gör ju också egentligen. Men det här var ju smart också, att hon har lagt en annan vit som tänder. Exakt. Så att den liksom inte blir samma som... Man ser ju också att när den vit, alltså fetsmink vita som man lägger, den blir ju alltid lite mindre, alltså inte lika kritvit. Nej. Just för att den blandas liksom med färgen som är under. Vi tar Tommy som slutbild här, om du tittar bara lugnt och stilla och vrider dem i den kameran där, utan att skratta. Får se. Den där vill man inte träffa i en gränd. Ja, men vad jag ska göra nu? Ja, vad ska du göra nu? Du går och jobbar. Du säger happy Halloween och tack. Vad så? Du ska åt möte? Nej, jag skojar. Inte bokat en möte. Du hade gjort succé. Ja, verkligen. Tusen tack för att ni kom båda två. Tusen tack.